Det är det enda ni gör på dagarna. Ni sitter där med en trill och spelar Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Ajöjö man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Ajöjö man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i spela lite Dota och pusha på och smeker med motståndet vi leker.